25-38, och det är C-nivå. Lite svårare nivå kanske. Men vi kommer att klara det. Ni kan hjälpa mig också, att vi kan klara oss. Läs ekvationen istället. A är LGX. Är lika med 2LG8. Som jag har sagt, 10 upphöjt till X är lika med Y. Om och om igen. Bara när X är lika med LG av Y. Det betyder det. Det betyder för att få bort LG av Y. Vi kan använda 10 upphöjt till X. Det kan vi göra. I den här. Men jag skulle vilja använda den här först. Alltså LG. X upphöjt till P. Är lika den. Är lika med P. Observera med LG av X. Vi ska använda den här också. Den här lagen. Så att den här måste gå upp på något sätt. Där. Så har vi LG. X är lika med LG. 8 upphöjt till 2. Som ni ser nu. Har jag använt den här omvänd istället. Först ser ut så här. Och sen där. Så har jag LG. X är lika med. LG 64. Nu är vi redo. 10 upphöjt till LG. X är lika med. 10 upphöjt till LG 64. De tar varandra så att vi har bara x kvar där. Och där har vi 64 kvar där. Ni kan prova om det är sant. Att LG av 64 är exakt samma sak som. Ja, men det, är, det måste vara. Man ser direkt nu. B. Tar en svart för B. B. LGX. Ni har tre stycken sådana. Så har ni. LGX är lika med tre stycken. LG 2. Så att LGX är lika med. Jag ska använda den som jag har använt här. Den ska jag använda. Då har jag LG 2 upphöjt till 3. Så är LGX är lika med LG 8. Alltså 2 gånger 2 gånger 2. Är 8. Så att 10 upphöjt till LGX. Är lika med 10 upphöjt till LG 8. Den tar varandra. De tar varandra. Så X är lika med 8. Som ni ser är det 8. Den här. Det är LG av 8. X är 8. C. Tar en annan penna. C. Vi har. 3. LG av X är lika med LG av 10. Kan vi inte dela med X? Det blir svårare om vi delar med 3 redan där. Jag skulle inte föredra den, men jag skulle vilja den att den ska gå upp. Ja, det kanske det går bra också. Mm. Det kanske. Det går bra. Ska vi titta på den? Ja, det tar vi. Jag tar på två olika sätt nu då. Då har vi LG. X upphöjt till 3 är lika med 1. Det här är 1. Så har vi 10. LG. X upphöjt till 3 är lika med 10 upphöjt till 1. Så har vi. De tar varandra. Så har vi X. Upphöjt till 3. Är lika med 10 upphöjt till 1 eller. Och sen tredje ruten ur. Tredje ruten ur. Så har vi X är lika med. Tredje ruten ur. Förlåt. Tredje ruten ur. Tredje ruten ur av 10. Hur gör ni det? Med min räknare. 25-38. Ungefär ser det så här.
ska titta om vi får det också. Okej. Okay. Så här. Om ni vill använda det två sätt ni kan använda. 10 upphöjd till en tredjedel. Exakt samma så. Om det är ruten ur, det blir så. Så får man en tredjedel då. Tredje ruten ur. Eller 3. Sen shift. Sen där kommer den. Och då 10 skriver man. Så ni får, ni får exakt samma 2,15. Men exakt är det 10 upphöjt till en tredjedel. Eller tredje ruten ur av x. Den andra, vi får se om vi kan lösa den på annat sätt också. Se. Annat sätt. Här vi, om vi kan dela den med båda. Så lg av x, om vi kan ha 3. Är lika med lg 10. Vi vet att det är 1. Så om vi delar båda med 3. Så har vi lg x är lika med en tredjedel. Så. Sen vi 10 upphöjt till lg x. Är lika med 10 upphöjt till en tredjedel. Åh, oh, det är exakt samma. X är lika med 10 upphöjt till en tredjedel. Vi fick exakt samma. Ta på det. Det. Att säga det. Lg. X minus 2. Är lika med en halv. Lg 0,2 upphöjt till 2. Jag skulle ta den uppe. Antingen ta den uppe där eller multiplicera med 2 och sen ta den uppe. Men den här är lättare att ta hand om. Så jag skulle ta den uppe. Så har jag lg x minus 2 är lika med lg 0, den här är 0,04. Alltså 0,2 upphöjt till 2 är 0,04. Upphöjt till en halv. Eller, om jag ska ta bort den, kanske det är lättare för er att förstå den här. Om jag skriver på, det här är blå. Om jag skriver så här, 0,2 upphöjt till 2, nej, upphöjt till 2 och sen upphöjt till en halv. De tar varandra den där. Så har jag exakt samma, lg 0,2. Det är bara den som är kvar. Den, de tar varandra den där. Det blir 1. Alltså lg av x minus 2. Sen tar vi 10 upphöjt till lg x minus 2 i parentes är lika med lg 0,2. Nej, 10, förlåt. De tar varandra, de tar varandra, så har vi x minus 2 är lika med 0,2. Då har vi plus 2 där, plus 2 där. Det måste vara x är lika med 2,2. Ska vi se om vi fick samma som de har i 2,2. Enligt facit då. Det är där rätt.